Det är så trist! Jag har tänkt! Arne Weise! Han kan inte vara jultomten! För han jobbar ju på julafton! Eller hur? Så jag har tagit bort honom från min, kolla, vem som gammal tomtelista. Kolla, och där är han. Så, nu är det många kvar. Arne Weise. Samtidigt så att du får en uppfattning av helheten, Magnus. Så det är bara att hämta block och penna, så går jag och hämtar filmerna. Ja! Musse Pig, han är rolig. Jag är så trött på honom. Kom då, det finns ju ingen annan här. Jaha, då får väl jag berätta vad jag kommer fram till då. Carl Bertil Jonsson, han tar från de rika och ger till de fattiga. Popcorn! Det ligger popcorn i soffan! Åh, vad gott! Popcorn! Som jag sa, Carl Bertil tar från de rika och ge till de fattiga. Aha! Det vill säga han är kommunist. Precis som tomten. Vi uppmuntrar kommunisten. Men inte så länge till. För jag, Lena Tisselqvist, kommer sätta stopp för det så länge jag lever. Eller hur? Ja, jag tror jag missade lite i slutet där. Vad sa du? Carl Bertil Jonsson är kommunist. Han kan inte vara kommunist. Han är inte lik Stalin. Sen har vi våldet. Piff och Puff. Här kommer Piff och Puff. Hej, Ebbsbrott. Ja, som sagt. Piff och Puff. Piff och Puff. Ebbsbrott. Kom, Piff och Puff. Varje gång. De två ekorrarna och Pluto förstör granen, julstämningen med deras övervåld. Och de får ingen straff. Det är uppmuntran till våld. Vill SVT uppmuntra barnen att förstöra andras egendom? Ja, måste de se programmen en gång till. Eller kanske två. Jag måste nog se Musse Pig två gånger. Han är rolig. Inte nu! Jag vill kolla på Musse Pig! Ah. Jäkla regering! Hallå! Jag ska kolla på Musse Pig! Och nu får ringa senare! Förlåt, herr statsminister. Jag har ingen aning om vem det var. Men det gör inget. Vad har ni kommit fram till idag? Djurprogram är både kommunistiska och våldsamma och bör därför förbjudas. Bra. Mycket bra.